Mat.se presenterar Glenn Hysén. Tjenare Glenn, står du och spelar spel? Ja, jag ska beställa en käk här på Mat.se. Tänkte någon middag och sådär. Och så helt plötsligt dök det upp ett erbjudande. Oj. Thaisoppa, 2 för 1. Exotiskt. Och vitlöksbröd. Men då så måste jag köpa vitlök och baguette då. Oj. Ja, men det var gött att göra ett fynd. Och så går man på fotboll och så är man svinhungen när man kommer hem. Och så bara packa upp och så kör man. Jag köpte mat. Åh, herregud. Ali, jag klappar 3 redan. Yes. Herregud, du är grym. Ja, kommer jag jämt i tid. Tack så mycket. Ha det jättegott. Åh, vad gött. Jag är hungrig. Oj, oj, oj. Lite god thaisoppa. Thaisoppa. Lite goda baguetter. Baguetter. Och lite vitlök. Lite vitlök. Så om man tar upp den här och så lägger man det på någon tallrik. En liten skålis. Frågan är om man behöver allihop. Det tror jag knappast. Det finns ett färdiga vitlöksbröd att köpa. Ja, ja, men det är lite finess får man ju kanske stå ut med. Eller, man kan ju offra lite tid och göra någonting själv. Nej, det är ju sant. Visst hade du någon lifehack på just vitlök? Ja, ja, man slipper ju ta bort, heter det, skalet på dem. Eller bara säger man, skinnet. Eller vad säger man? Man kör bara rätt av så här. Slipper man hålla på och skala dem. Tycker jag är rätt förnuligt. Kör vi en där också. Oj, fel håll! Aldrig jävla. Smöret! Jo, men det kommer efteråt. Smöret, det brukar jag lägga på. Eller brukar. Jag har gjort detta någon gång kanske, men det kommer efteråt. Är det viktigt att det blir vackert? Ja, det är klart att det är väl bra om det blir fint. Men allting blir ju skit i magen ändå. Så att det, så jävla nog är det. Nej, det är ju sant. Det här gjorde jag rätt bra faktiskt, tycker jag. Så, och så lite smör på det. Mjölkkannan redo, ja. Åh, ljuvligt. Sådär. In med dem där, och så har vi lite supp kvar. Kanske en sax att klippa upp sopppaketet med. Och så får du stå där på spisen några timmar. Ja, det här får nog bli mikron, tror jag. Tror jag i alla fall. Det tar för lång tid annars. Det ska jag bara snabbmat det här. Vad hette smöret, sa du? Brigott. För det heter ju så. Det står ju så på paketen. Det här är ju naturvetenskap detta. Ja, visst kallas det molekylär matlagning. Så. In med det i ugnen. Men att man behöver en sån här handske, nej. Eldfasta tallrikar, va? Mikrovågsugnen. Vad praktiskt den är ändå. Åh, herregud, inga glasögon. Start. Alla får stå där. Vänta. Nu ska jag plocka ut vitlöksbröd som förhoppningsvis är jävligt gott. Känn på tallriken om den är varm. Ha! Får jaga den här skiten här. Så att det bränner någonting. Nu börjar det närma sig. Vad har vi kvar? Sen har vi soppan. Det ser fruktansvärt gott ut. Verkligen. Sådär. Fattas bara lite godis. Får nog bli lite mer is där i, tror jag. Det var lite det. Vad fan? 3-sekundersregeln gäller is också, Glenn. Men Glenn. Lite salt och peppar. Det behöver inte vara så mycket konstigare än så här. Lite vitlöksbröd, en god soppa och lite att svalka ner med.
Det är inte mycket som slår det här. Enkelt, hur enkelt som helst. Så en liten dopp i grytan. Smack. Mm. Mm. Världsklass. Jag är hur nöjd som helst med mig själv. Jag skulle kalla det här Glenn Hussein-klass. Ja, det kan man nog kalla det. För att laga Glenns thai-middag behöver du köpa thai-soppa, bröd, vitlök, smör har du säkert hemma, mjölk och is. Ciao.